Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Pizzajakten. Idag ska vi besöka Bella Italia som ligger där borta. Det ska bli gott och vi ska betygsätta förra gången, tänker jag faktiskt. Så let's go, nu går vi till Bella Italia. Vi börjar nu. Pizzan var ganska så god. Och vi är hemma nu då. Jag tyckte att pizzan, eller kebabsalladen, var ganska så god. Jag ger den faktiskt en 8 av, nej 9 av 10 för kebaben var ganska god. Det var jätterent. Enligt mig. Så det får en 10. Och en, personalen var jättetrevlig av. Och jag ger dem en 8. Och så slutbetygen blir 9 av 10. Nu är det min tur att betygsätta pizzan och restaurangen. Hur inte för fräscht det var nog precis som med din. En 10 av 10. Pizzan var väl rätt så bra så. Den får 8,5. Trevlig personal, det var jättetrevlig och jättetrevlig och så 9 av 10. Och sen så var det också rätt så värt priset också, så att, eller hur värt priset var, det var väl kanske en 8 av 10. Så ja, nu har jag betygsatt, så glöm inte att prenumerera på kanalen och så tumma upp videon om ni vill se fler sån här pizzajakten. Så ses vi i nästa video. Bye.